Ja, bak oss. Stefan, så gör någon av spelarna sina sista förberedelser. Ska vi klara att följa upp den dejliga träningsseger ni ser? Nej, men jag tror som vanligt att vara oss själva, våga spela och vara med det. Då. Bra positionering, modig, vill jag ha bollen. Tromsigt lag som är väldigt aggressiva om de får som de vill ute efter ifrån en ganska rigid organisation. Så jag tror att det gäller att vi är modiga där och klarar av att spela igenom den på ett bra sätt så att vi tar lite energi från dem där. Kampen i Tromsø var jo på sin måte spesiell, for det var ikke på kart en gang at du skulle ta på den kampen. Vi ender med å ta på 2-1. Er det litt revansjelist i gruppa med tanke på den matchen vi hadde der oppe? Nei, jeg tror vi har släppt den matchen, men det fanns mycket. Jeg tycker inte vi var speciellt bra i den matchen. Vet inte om de var så bra heller, men det kändes vi ledde med 1-0 och hade god kontroll. Hände ingenting. Det var väl det som var det stora problemet kanske, att inte vi... Egentligen vår bästa period, om jag inte minns helt fel, i början och första delen av andra halvlek, inte gör 2-0. Vi har en hel del chans, man känner att här borde vi gjort något bättre av. Och sen så gör de 1-1 tror jag i 72 eller så där, sen gör de 2-1 på övertid. Och det efter det, i de sista 10 minuterna i alla fall, då är vi riktigt katastrof där uppe. Så att... Det gäller inte att hamna där, men de har också vuxit sedan dess och har gjort jättefina resultat. Så det är ett väldigt bra lag vi möter. Den kampen är nog historia. På stadion sker det mycket. Vi har fått in 2 nya. En har gått ut, Joakim Soltvedt här. Anders Him och Kjetil Haug, vad kan du säga om dem? Nej, det är bra spelare såklart. Kjetil kom ju hit på ett lån från Toulouse. Det är en jättebra lösning för oss. Hög kvalitet. Anders har också hög kvalitet och är ju en spännande spelare för att det finns ännu väldigt mycket oförlöst potential där, det kan man se. Så det kommer bli fina förstärkningar och klubben visar ju handlingskraft när man går in och tar in de två spelarna så snabbt när vi får dem, när vi förlorar de två spelarna som vi gör, precis det vi gör. Hur viktig känner du där som tränare att det faktiskt är handlingskraft och att det blir tatt tak med en gång? Jag vet inte det. Jag tror som tränare såklart det är positivt, men man måste också titta på vad man har. Det finns alltid chansen för någon annan. Det finns möjligheter för någon annan att steppa fram. Men det är klart att det här var vi tvungna att fylla det ganska fort för att vi ska kunna få lite kontinuitet i verksamheten. Och Anders framförallt är ju en spelare som vi har tittat på redan förra året. Och jag har faktiskt kommit ihåg både en och två flygresor här. Jag tjatade lite om honom och så där, att han är intressant. Vi ska titta lite mer på honom och sen bara smällde det till. Det dök upp en 4-5 namn i luren, såna här profiler. Och sen sa vi bara, Him skrev jag tror utropstecken och sen så var han klar dagen efter. Så det är bra. Det är bra. Kan någon av gutta vara klara för en start? Bara lär dem i troppen. De är i truppen och bägge är väl aktuella att starta. Så får vi se hur det ser ut. Nej, att Kjetil kommer stå är väl ingen hemlighet och Anders så är inte omöjligt, vi får se.